Just nu känns det väldigt pirrigt. Jag har ju tackat ja till det här, men jag vet ju egentligen inte vad det är jag har tackat ja till. Så att det känns lite så här läskigt att kasta ut sig i det okända, men samtidigt väldigt, väldigt kul att få utmana sig själv också. Men jag känner mig förväntansfull, men lite rädd. Men mest taggad på den här upplevelsen. Jag har absolut ingen aning om vad som ska hända och jag känner att det är lika bra att inte veta någonting så att jag inte kan stressa upp mig. Just nu så känner jag mig förväntansfull. Jag har ingen aning vad jag kommer ställas inför där ute. Jag känner mig nervös och pirrig. Jag har ett pirr i kroppen. Vad kommer hända? Ja, men vi har ett stort äventyr framför oss. Ett äventyr med stort ä. Jag hoppas att vi kommer få utmana oss själva och pusha våra gränser lite grann. Jag är rädd för att jag ska behöva äta saker som jag tycker är obehagliga. Det är nog min största skräck just nu. Jag tror att jag har tackat ja till att faktiskt utmana mig själv, men också chocka mig själv över att jag är nog inte så dum som jag kanske tror att jag är. Säger jag nu. Det som jag känner att jag kanske inte kommer vilja göra, det är hamna i kallt vatten. Om det är något jag önskar att få slippa så är det att vara under vatten och cykla. Jag har ingen aning vad jag kommer att ställas inför, men jag är väldigt taggad på helgen. Vet jag vad jag tackat ja till? Ja, kanske. Lite sådär. Men, eller nej, det vet jag ju faktiskt inte. Men det kommer bli jävligt kul. Jag har ingen aning om vad jag har tackat ja till, så det är väl bara att köra på. De ska ju släppa av oss mitt ute i ingenstans. Och jag vet inte om jag kommer komma tillbaka till Stockholm. Och jag vet inte om ni någonsin mer kommer se ett enda klipp från mig. Ni kanske tycker det är skönt. Men det här ska bli en upplevelse som jag kommer komma ihåg för resten av livet. Vad ska vi göra här? Det är ju ingen här. Vad ska vi göra här? Det känns ju som att det kommer komma någonting i luften. Eller i vattnet. Det ligger i Loch Ness. Storsjöodjuret, bor hon här? När jag står där på flygfältet med de andra deltagarna, vi har bara blivit släppta. Alltså, ingenstans. Okej, vi är på Visingsö. Men vad händer nu då? Vad händer nu? Vi kan börja gå dit bort till det här stenröset där, så kommer du hitta små äppelträd eller nypon. Ja. Och sen så tycker jag att vi kan gå ner mot vattenkanten. Och där kommer det säkert finnas några härliga rötter och grejer. Och går vi mot någon dunga här så kommer det säkert finnas någon form av svamp. Rötter? Ja. Vilka rötter man kan äta? Det finns massa rötter man kan äta. Nej, men alltså jag bara tänkte så här, vad händer nu? Vad kommer vi behöva gå igenom? För att det var verkligen mitt ute ingenstans. Titta! Till exempel kan det finnas... Helikoptern! Vart? Där! Var? Ser ni inte rakt fram? Nej. Nej. Jo, den kommer nu! Nej! Var? Där uppe så kommer något. Vad är det? Är det en helikopter? Är det en helikopter? Är det där en helikopter? Den är extremt långt. Är det inte en fågel? Nej, det är en Det är klart en helikopter. Ja, men alla blir ju exalterade för att det är ju en helikopter. Tjena, men den åker rakt. Den åker rakt. Hej! Hej! Tjena! Rickard heter jag. Hej. Andra? Tja, hej. Hej, Rickard. Hej. Ja, men det var ju otroligt när Rickard liksom hoppade ut och kände så här, okej, nu är det faktiskt på riktigt. Hej, Carl Fredrik. Hej, Carl Fredrik. Hej, Margot. Hej. Tjena, Emil. Tjena. Är ni taggade? Ja. Absolut. Väldigt. Hjärtligt välkomna till äventyret. Till The Revolution Race. Tack så mycket. Tack. 3 dagar i vildmarken. Vad känner ni inför det här, Emil? Jag känner att jag kommer behöva äta fisk. Ja. Fruktansvärt. Är det värsta du kan tänka dig? Alltså det är det hemskaste. Inget värre än så? Alltså. Nej. Ja, ser du gå. Margot, vad har du för relation till vildmarken och naturen överhuvudtaget? Alltså, jag gillar ju naturen, jag bara hamnar inte där så ofta. Nej. Och vad händer när du hamnar där då? Ja, men då har man ju mobilen ofta och lite hjälp.
att du har någonting att ha i handen. Exakt. Jag fattar. Ja. Carl Fredrik, Ja. trädgård i all ära, men vildmark. Ja, alltså i vildmarken kan man plocka svamp, lingon, dofta på blommor och fluffa blommor även där. Ja. Jag hoppas på att det ska bli ett äventyr som heter duga. Jag hoppas kunna få utmana mig. Carl, har du någon gång varit i vildmarken utan häst? Ja, det har hänt, men det har inte varit länge. Man brukar kalla fötterna för apostlahästarna. Det är de du kommer att få använda nu ett par Jag är dagar. orolig kommer att få skoskav. Det är något som jag inte ser fram emot. Andra, din relation till naturen. Den känns inte sådär jättestark. Nej, alltså det närmaste jag har kommit naturen är Hagaparken. Så att, aldrig under 4-stjärnigt. men jag har tränat på det här. Så att jag har sovit med öppen balkongdörr varje kväll i typ 2 veckor. Det känns som att du är kanonrustad för det här äventyret. Alltså. Jag är redo. Verkligen. Vet jag vem jag ska ta rygg på. Ni kommer att få en tuff uppmaning, både fysiskt och psykiskt. Under 3 dagar så ska ni färdas 85 kilometer. Ni får ta er fram precis hur ni vill. Och vissa sträckor kommer ni att få hjälpmedel också. Det kommer att vara delmål. Och vid varje delmål så är det en tävling. Och de tävlingarna kommer att kunna ge er fördelar i resten av äventyret. I helikoptern där så finns det kartor. Ni ska transportera er härifrån till målet på den kartan som är bra i hus. Nej, men jag är så flygrädd. Och jag bara kände så här, nej, ska vi verkligen flyga? Men för att ni ska få de här kartorna så vill jag ha alla era mobiler. Nej. Vi fick ju ha mobiler. Nej. Tack. Kan vi ta en bild först då? Nej. Nu är det Vi kan ju ta en selfie allihopa. Vi kan ta en bild med först. dig Ja, också. vi kan ta en bild först. Bra att du har långa armar. Okej, tack så mycket då. Det vet vi. Andra, båda telefonerna. Vi ska röra sig. Du har en till! För du sa det! Nej, jag Du har har bara en en. till. Jag har bara en. Nej, du har en till andra. Hon sa att hon skulle svälja den. Har vi tillstånd till visitation? Ja, det måste vi väl lämna när vi jag ska har i en. helikoptern. Har du en till? Vad är du? Jag skriver Hon lite. har det. Hon har gömt den. Nej. Fattar ni vad jag sitter på här nu? Ja, Guldcontent, va? 6 miljoner följare. Vilket innehåll. Vad är det längsta ni har varit utan mobiltelefonen någon gång? Så här. Det är redan Varje rekord. sekund som går Det är redan personligt. som vi har varit Jag utan. brukar liksom sitta klistrad i min hand. Jag fattar. Nej, men alltså jag funderar på att bryta och få tillbaka min Lägg telefon. av. Andra Emil, ni är första paret ut. Yes. Hoppa in i helikoptern, åk iväg, börja uppdraget. Ses på andra sidan. Nej, men alltså. Jag får ju inte. Fan! Nej, men herregud. Oh my god! Oh my god! Alltså nej. Så vi kliver in i den här helikoptern, jag och Emil. Och det visar ju sig att både han och jag är flygrädda. Jag är livrädd. Nej, jag får panik. Jag får panik. Det här är det sjukaste jag har varit med om i hela mitt liv. Okej, så vad ska vi göra när vi kommer fram? Okej, men nu flyger... Alltså kolla vad... Alltså det här är ändå häftigt. Men alltså vi kommer ju landa här. Alltså här kommer vi landa. Men nu får du bestämma dig. Ja, men här kommer vi landa. Ja, och så ska vi ta oss dit. Ja, eller är det tvärtom att vi landar här borta för att ta oss till Visingsö. Dit flaggan måste ju vara mål. Där är cyklarna. Där är cyklarna. Är det cyklar? Ja. Nej, det är voice. Nej, cyklar. Det är vanliga cyklar. Det är Kolla! Nej men kartan! Jag behöver din karta! Jag hoppar ut från helikoptern, har liksom pulsen i halsgropen. Och jag ser 5 cyklar liggandes på marken. Och jag bara tänker så här, vad händer nu? Får vi börja nu eller? Är tävlingen nu? Hallå? Okej, hej då! Men hallå, vänta! Jag såg 5 cyklar liggande så tänkte jag okej, nu är det verkligen bara ta cykeln och köra på. Alltså jag får åka! Va? Men den är ju inte på!
Jo, nu jävlar! Jag har verkligen inte koll på vad jag cyklar nu. Men... Okej. Då är helikoptern tillbaka. Nu är det dags för ert äventyr att börja. Ja! Varsågoda. Vi vet att vi är på väg till första tävlingen. Vi hoppar in i helikoptern. När allt väl är på så är det bara att upp och iväg! Hallå? Jag hör mig själv. Ja, det är bra. Oj. Nej men hur häftigt? Ja, fint där va? Hörni, det är bra där framme. Det är fantastiskt här bra. Hur vet vi vad som är start och slut på den här kartan? Det märker vi när vi landar. Alltså det är bara fokus på kartan och liksom vad är det som händer när vi landar. Så att det är verkligen tävling. Känner ni pulsen eller? Ja, jag känner pulsen. Ja, det är bra. Det börjar där. Ja, det börjar. Nu är äventyret äntligen igång. Deltagarna ska alltså under första momentet ta sig från Visingsö till andra sidan Vättern och upp till Brahehus. Det vill säga hit. Men innan deltagarna kommer fram har de en lång, svettig och mödosam väg framför sig. Jag får inte upp dörren. Men såklart Karl då springer ut, bara hoppar ut ur den. Så jag får liksom slinka ut och så tar jag bara löpet och springer så fort jag kan och ser 3 stycken mountainbikes. När helikopterdörrarna öppnas så är det faktiskt bara den lilla dörren som öppnas. För Margot får inte upp den stora. Och jag är inte lika tunn som hon är. Så att jag har ju lite svårt att nästan ta mig ut där mellan stolen. Men det är bara att springa fram till cyklarna och cykla iväg. Den är för liten! Den är bakom fram! Vad fan? Fredrik! Ja, den här går inte. Hopp. Alltså grejen är så här, nu känns det som att jag tar ut mig för att jag är så himla taggad. Och sen kommer jag liksom inte orka. Men gud, det är ett E4. Men gud vad tungt. Men andra hon följer efter mig, alltså. Hur fan gör man det svårare? Jag fattar inte cykeljäveln. Men sen fattar ju inte jag att en mountainbike på el, jag fattar inte att den har växlar. Det var ju så mycket knappar. Så jag stod ju bara och snurrade runt och runt och runt. Jag ska till Brahehus, är du upp på vänster här? Ja. Tack. Nej men alltså jag kan ju inte läsa kartor. Det går ju inte. Alltså jag kan ju inte ens orientera i mitt garage. Och helt plötsligt hade jag en icke-detaljerad karta. Jag hade ingen aning om vart jag var. Jag yrade ju runt där på min cykel. Se upp i backen! Sa hon idiot? Hon sa idiot! Förlåt! Hur fan gör man? Kom Fredrik, hur cyklar man? Trampa bara. Men hur gör man det svårare? Vid displayen. Va? Displayen. Okej, det funkar inte. Jag behöver hjälp. Jag behöver hjälp. Hej, hej. Helvetes. Piss. Är det här vägen till Brahehus? Ja, perfekt. Tack! Alltså jag tror att andra har kört fel. Det svåraste tyckte jag var att dels ville man vara snabb och ta i mycket så för att få en bra tid. Men man vill inte heller riskera att åka fel. För man fick bolla både att liksom hålla upp tempot men också att åka i rätt riktning. Så den. Tjena. Jag fattar inte att det var växlar. Jag får inte upp sadeln. Nej, inte jag heller. Man måste hoppa av. Nej, jag har åkt för långt. Hallå? Nu ska jag in här och fråga. Hallå? Om jag vill upp till Brahehus B4, är det här rätt väg? Brahehus upp till E4 där.
Jag cyklade ju alldeles för långt så jag kom ju till någon gubbe uppe på ett torp. Och så var han där och sa hallå, är du hemma? Ja, jag kan, men och då gör man det här eller? Jag kan inte cykla upp då. Nej, jag tror inte du kan cykla. Kan man göra det någon väg, annan väg? Så kommer han där så visar jag kartan och bara jag ska cykla upp till det här i Brahehus, är jag rätt liksom? Och han bara, du kan inte cykla upp till Brahehus. Tänkte jag, jo det kan jag. För jag tycker jag har en bra sadelhöjd och så helt plötsligt hamnar jag där. Då får man inte riktigt den där kraften. Så jag väljer att stanna för att korrigera min sadel. Och det borde jag kanske inte ha gjort. När jag hoppar av cykeln för att höja sadeln, då halkar jag efter. Jag var ju precis bredvid Margot där. Jag tävlar just nu så att du är mitt hjälpmedel så jag har lite bråttom. Ja. Så du ser, jag har kört in här ju. Ja, just det. Och nu ska jag ta mig upp dit. Ja, du har inte kört in där. Du har kört ända hit upp. Där är du nu. Jaha. Du har kört fel då? Ja. Om du ser, kom fram här lite. Ja. Och det står en liten parkering är det innanför. Där kan man gå upp sen. Där kan du gå upp så kommer du. Ja, då kommer jag dit. Ja, Okej, tack som fan. Ja. Okej, tack ska du ha. Trevlig dag. Hej då! Hallå! Ja? Vi ska ju gå upp! Men alltså jag hittar inte. Vi ska gå upp! Ska vi gå upp? Jag såg andra faktiskt vid kurvan så tänkte jag okej, antingen så hjälper jag andra nu. Men jag gjorde inte det. Är du säker på att vi ska gå upp? Ja, jag frågar en man! Okej, men hallå. Jag tror att jag vet vart. Sen så körde jag ju utan henne och jag cyklade upp halva berget. Jag kommer in. Jag kan inte cykla. Kämpa för dina TikTok-fans. Cykla upp till Brahehus, är du upp här? Men gud. Nej. Men här måste jag ju lämna cykeln. Det finns ju inget här. Jag orkar inte mer. Fy fan. Oh my god! Åh fy fan! Shit! Jag trodde på riktigt. Alltså när folk säger att de har varit ute i naturen och stött på djur och sådär. Jag tror jag trampat på 2 döda fåglar. Jag har sett lite svamp. Tänkte att okej, det är bra för Carl Fredrik liksom när han går här sen. Men sen när jag kom upp här så var det en grind så tänkte jag, nej. Nu har jag gått fel stig tänkte jag. Och så var det här. Och jag vet inte, jag har ju lämnat cykel och allting. För att jag kände att det är det som krävs. Alltså för först så åkte jag upp med cykeln till halva berget. Halva berget så cyklade jag upp. Och tänkte det här går ju inte. Det är ju så brant så jag bara nej. Skitsamma om det är en elcykel och GoPro på. Jag ska upp. Så cyklade jag till en bondgård där borta. Så hade jag en tävling måste skynda. Han bara oj. Och så sa han något vitt hus och då träffade jag andra där som stod och jag bara
vi ska klättra! Hon bara, va? Jag bara, ja! Men så kände jag vinnare före dommet. Så jag lämnar ju andra. Jag bara sticker så fort jag kan. Jag visste det! Jag visste det hela tiden! The things I saw! The things I had to do! Fan! Då kommer Karl vinna för jag var ju liksom borta i grannlandet. Alltså det där var... Hej älskling. Helgotta! Jag tappar bort min sko. Himmel och pannkaka! Vad grym du är. Snyggt! Vilken insats! Välkommen till toppen! Vad är det här? Livets topp! Det är en klöver. Det är en bra pollinatörsväxt. Och här har jag plockat en kantarell som är en falsk kantarell. Så ser den ut. Ett blåsipsblad. Hepatica nobilis på latin. Men också ett äpple man kan äta. Åh, fy fan vad härligt. En fejkkantarell. Vad är det? Är någon som går ut och planterar dem och bara... Var det inte gott? Vad tog du andra någonstans då? Jag hjälpte henne lite med vägen. Hon hittar inte ut. Ska vi gå och hjälpa henne? Ja, det är Men jag kommer. Jag kommer. Fan, du var grym. Förlåt att jag ditchade. Alltså nej, men jag körde så fel. Körde du fel efter mig till och med? Hej på er! Hej! Grattis allihopa, ni kom ju i mål! Yay! Ja, det är bra! Carl Fredrik, vad tyckte du? Var det jobbigt? Ja, men kul men kämpigt. Konditionen är kanske inte vad den har varit en gång, men jag hittade ju växter, örter till matlagningen här ute i skogen. Emil, det är ganska backig terräng här, eller hur? Backigt, det var en hel berg och dalbana. Det var värre än Vilda musen på Gröna Lund. Men jag kom upp i alla fall. Trots att jag nästan klev på en död fågel. Du är lite flygrädd. Jag är lite flygrädd, men det gick ändå ganska bra. Sen när jag väl landade så kände jag bara, jag har bara ett mål nu. Och det är att vinna. Det hade Karl också som mål, tror jag. Hur gick det för dig? Jag var väldigt fokuserad, men man är ju, när man inte vet hur långt det är eller vad man ens egentligen ska, så är det svårt att man vill ta i men inte ta i fel riktning. Andra, Ja. vad är dina erfarenheter från den här första deltävlingen? Nej, men jag insåg väl, eller jag misstänkte redan innan att orientering inte skulle vara min starka gren. Och så var det. Det var väldigt svårt att hitta. Körde vilse både med cykeln, gick vilse i terrängen. Jag är ju van vid att ha bil och att GPSen säger så här, men om 300 meter ska du svänga vänster. Margot då? Hur var det för dig? Men det var kul, det var ganska jobbigt. Ja. Men jag kände inte, jag hann inte bli svettig. Sorry, man blir så sjukt andfådd. Så visste man inte hur långt det var. Den som vinner hela det här äventyret vinner ju inte bara titeln vinnare av The Revolution Race. Man vinner också 100 000 kronor. Yay! Wow! Men det stannar inte där. Revolution Race grundarpar Pernilla och Niklas Nyrensten skänker också 100 000 kronor till Generation Pep. Det är en organisation som jobbar för barn och ungdomars hälsa. Och tillsammans driver Revolution Race och Generation Pep allemansrättsdagen. Så det finns ett högre syfte med att ni är här och tävlar. Vill ni veta hur det gick nu då? Ja! Jag har resultatet här. Oj! På femte plats. Det tog 58 minuter och 52 sekunder för andra att komma upp till Brahehus. Snyggt, bra jobbat! Under timman. På fjärde plats hittar vi Carl Fredrik på 52 minuter och 54 sekunder. 35 minuter och 50 sekunder. Emil. Ja, det är ändå bra. På tredje plats. Och på andra plats då. 23 minuter och 7 sekunder. Margot. Jag är jättenöjd. 23 minuter! 23 minuter. Hur bra som helst. Det innebär att Carl har vunnit på 20 minuter och 51 sekunder.
Nej! Jag var inte så långt efter. Nej. Jag sa ju borta på Visingsö att vinnaren skulle få en fördel som kan fälla avgörandet och som man bär med sig hela resten av äventyret. Du, Karl, blir den första att få välja vilken vildmarksguide som ska följa med dig resten av äventyret. Sen får ni välja i ordning efter placering. Var är guiderna? Var är de? Okej, lyssna noga nu alla 5. Vildmarksexpert 1 är 47 år gammal, jägarsoldat, sjukvårdsutbildad. Draghunden Balder har han med sig som kan hjälpa i de brantaste backarna. Vildmarksexpert 2 är 60 år gammal, tekniskt orienterad, kartvan och 4-faldig OS-medaljör. Va? I vad då? I vad? Vildmarksexpert 3 är 46 år gammal, duktig på eld, rationell och lösningsorienterad och tålmodig. Vildmarksexpert 4 är 21 år gammal, viltspårsexpert, expert på att bygga läger, fysiskt och psykiskt stark. Den sista vildmarksexperten är 25 år gammal, yxvan, vältränad, viltexpert. Karl, då kan du komma fram hit. Vad vill du ha? Ja, men jag vill ju ha någon som vet vad han eller hon gör. Ja. För mig står det just nu mellan den sista där, viltexpert. Jag tänker att det är bra någon som... Jag gillar ju djur. Jag tänker att det är också bra med kemi. Yxvan. Yxvan är nog också... Det är ju inte jag, så det kan jag behöva. Ja. Men jag tror ju ändå att det var en som hade hund. Ja. Hundälskare jag. Jag visste det. Så att jag tar personen med hund. Ja, 47-åringen. 47-åring med hund, låter perfekt. Här kommer din vildmarksguide. Det var den största hunden jag sett. Det är bra. Det är ju en häst. Det är en varg. Det är ju en häst som kommer här. Väldigt bra. Tjena! Hej! Nej. Karl, trevligt. Hej, vad har vi här då? Han vill ju till oss. Han vill inte vara med er. Ja, tack. Var med dig, Karl. Kan han inte bära väskor? Du har kartan. Ja. Här är Karl. Yes. Där är Balder. Där är Balder. Då kan ni ge er av. Lycka till på äventyret. Tack så mycket. Ja, nu kör vi. Hej kompis! Är du redo? Ja, kan jag rida på honom? Nästan. Jag tar kartan. Ja. Då går vi. Då kör vi. Balder, kom. Ha det bra då. Hej då, hej då. Se ya. Lycka till! Hej då, Balder. Tack. Margot, Ja. kom hit. Ja. Hur har du tänkt? Alltså problemet för mig, jag gillar ju personligheter. Så att jag hade hellre velat att det liksom var snäll, rolig, bra humor. Ja. Men du sa ordet expert. Ja. Och du sa yxa. Ja. Expert och yxa, det är precis vad jag behöver i mitt liv. Perfekt kombination. Yes! En expert och yxa. Yes. Här är din vildmarksguide. Yay! Ferry! Känner ni varandra? Ja! Jag tänkte att det kunde vara du. Yes! Vad kul! Det här känns ju nästan fuskigt alltså. Hur känner ni varandra? Ja, men vi har träffats på fortet va? Ja, sen körde jag Let's Dance med hans pappa. Precis. Ja, då vet du vad du har att göra med. Ja då, det blir kanon här. Eller hur? Ja, absolut. Yes. Ja, då har du Margot. Du har kartan. Kartan. Du vet vad som ska göras. Perfekt. Jajamän. Så har vi en ryggsäck här också. Ut i vildmarken med er. Jajamän, nu kör Det här vi. blir lycka kul, till. Ferry. Ja. Okej, tack. Kör ryker. Gud vad nice. Är du taggad eller? Ja, absolut. Det här blir kul. Ska jag ta den där? Ja. Nej men gud, jag bara kände så här. Hoppas jag får en stark kille liksom. Ja, men det blir bra. På tredje plats har vi Emil. Det är din tur att välja nu. Yes! Kul! Vad tänker du bland de som är kvar? Jag tänker så här. Sömn behöver man för att kunna prestera. Och då tänker jag att jag väljer 21-åringen för att
personen är bra på att bygga läger. Ja. Vilket betyder att jag kommer få en skönhetssömn när jag ska vara ute i skogen. Men du vet att du inte är här för att sova? Nej. Men när man sover så vill man sova bra? Ja, alltså, ja exakt. Och så här, ta skydd. Bara ta skydd. Man vet ju aldrig vad som gömmer sig i skogen. Emil! Här är din vildmarksguide. Nämen tjenare! Ni känner inte varandra i alla fall? Nej, det gör vi inte. Men vi kan låtsas. Ja. Wow, kul! Ja. Hej, Rickard heter jag. Ja, tja. Erik. Hej, Erik. Hej. Tjena, Emil. Ja, det är Emil. Ja, det är Erik. Ja, Du, nu har du fått mycket att bita i här, tror jag. Ja. Nej, jag ska ta ut dig nu så Nu ska vi se stå om du är läger. redo. Erik, ta med den här rackaren ut i skogen, dra nu drar kartan. vi. Ni vet vad ni ska göra. Ja, vi vet. Vi ses på nästa delmål. Ja. Då är det vi kvar då. Hej då! Hej då! Vi ses någon gång någonstans. Carl Fredrik, Ja. på 4:e plats. Det är dags för dig att välja. Tack. Ålder har egentligen ingen betydelse, tänker jag, utan det är kunskapen framför allt. Ja. Och när jag hörde eld, då tänker jag att i de här ganska svala vindarna så behöver vi eld så att vi kan värma oss och kanske tillaga något av vad jag har hittat här redan. Va? Vet, jag har redan hittat en del här och äta den här kärleksörten. Oj, Den kan man ju äta rå så här. Ja, sådär. Men eld är bra, så jag väljer eldexperten. Ja, kan man göra upp eld i den här vinden? Det krävs en expert för det. Alltså. Jag tror det. Men vad gott det där. Ja. Här är din vildmarksguide för resten av äventyret. Ja, tack. Hej! Åh, vad roligt! Åh, vad kul. Rickard heter jag. Erika. Hej, Erika. Trevligt att träffas. Hej, Carl Fredrik heter jag. Hej, detsamma. Det ska bli jättekul. Oj, tack. Då Nu kan har jag du fått slänga en den riktig gamla. godbit att ta hand om här i naturen. Jag lägger den där. Det är fantastiskt. Eller hur? Vad kul att vi ska göra det här. Ja, jättekul! Vad roligt! Underbart, vad varmt och skönt. Ja. Du är jättevarm och skönt. Matpannkakan, ni vet vad ni ska göra. Spännande. Ja, det har gått bra. Absolut. Jättebra. Ja. Hur är det med dig? Det är fint. Ja. Så. Andra, det är dags för dig att komma fram hit även om du är helt ensam. Ja. Det finns bara en vildmarksguide kvar nu. Du får den som blev över så att säga. Jo, men det var väl någon som var expert på att läsa kartor? Ja. Ja, det är precis det jag behöver. Fyrfaldig OS-medaljör också. Perfekt. Och 60 år. Vad tänker du kring hela... Ja, men jag tänker att det är en erfaren person som kan allt det som jag inte kan. Ja. Så att det kommer nog bli jättebra. Det är ju en vildmarksguide och den kommer alltid att kunna mer än vad du kan. Ja. Tror jag. Navigera i Hagaparken. Eller hur? Möt din vildmarksguide, en legendar. Här kommer han! Hej! Hallå! Hallå! Rickard heter jag, vad heter du? Gunde! Nähä! Hej andra! Gud vad kul! Jag är sist in här. Ja. Men vi är först på söndag. Ja. Det här är en så perfekt kombination tror jag. Här har du din packning. Tack snälla. Och vi har ingenting att vänta på. Nej, Vi drar direkt. Ingenting, Vi har inte tid. Vi har inte ingenting tid att är vänta, omöjligt. Rickard. Ingenting är omöjligt. Sör oss inte nu. Kom nu. Kämpa, kämpa! Ingenting är omöjligt. Perfekta par, en perfekt mix. Jag ser fram emot det här så himla mycket. Första delmålet är nu avklarat. Framför sig har alla de tävlande en lång marsch framför sig. Och det gäller att göra den i rask takt innan mörkret sänker sig över de småländska skogarna och vargarna kanske börjar yla. Det gäller att man får sin lägerplats innan det händer. I nästa avsnitt får vi veta hur det går. Det och mycket mer. Gunde bara traskade på där och försökte liksom föra en konversation samtidigt och jag bara kände så här, nej men nu dör jag. Getingar, spring! Det är ju 5 timmars vandring. Det är så sjukt mycket för någon som aldrig har vandrat innan. Vad hände med den här glada stämningen vi hade när ni kom? Varför tog den vägen? Det är ju nu allvaret börjar. Nej.
Kom igen nu, du får inte spy. Jag kommer...